nyhetsrapporterar P4 Västerbotten. Ja. Det var en minibuss och en personbil som krockade. 3 av de inblandade var barn då. Det är så. Bra! Bra! Kanske man får se fler arbetsplatserna i framtiden. Ja. Som söker sig till gymnasiets bygg- och anläggningsprogram ökar. Bra! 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 Duktigt! Ja! Sitt! Sitt! Oj! Sitt! Oj! Kom! Sitt! Bra! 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 Kom. Kom. Sitt! Oj! Oj! Sitt! Åh! Oj! Kom, sitt! Bra! Okej, bra! Bra! Sitt, oj! Bra! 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 Okej. Bra! Bra! Duktig!